Detta ljuger Penny Parnevik om på förskolan, avslöjar hemligheten. Penny Parnevik verkar inte berätta allt för barnens pedagoger. Nu avslöjar hon vad hon väljer att ljuga om på förskolan. Penny Parnevik är nu trebarnsmamma, då hon för några månader sedan fick sitt tredje barn tillsammans med kärleken Douglas Murray. De valde att döpa sonen till Achilles och de har sedan tidigare barnen Atticus och Pebble. Hon har tidigare berättat om de olika förlossningarna för tidningen Mamma. Det här var första gången jag kände Ring of Fire, som alla har pratat om. Jag låg på sidan och började krysta automatiskt. Det kändes ungefär som att jag behövde bajsa. Med min förstfödda Atticus, som föddes i USA, var jag så bedövad och kände ingenting. Det var jättesvårt att förstå hur jag skulle krysta då. Med Pebble minns jag det som att jag bara krystade två gånger och att hon kom ut. Så kändes det inte nu, sa hon då. Hemligheten för förskolan säger inte sitt jobb. Nu uttalar sig Penny om något som rör barnen, mer bestämt deras förskola. Hon säger att hon inte vågat berätta för pedagogerna att hon arbetar som influencer. Det är när de kommer in på deras yrke, i systrarnas podd Peg Penny, som hon avslöjar. På förskolan, när folk frågar vad jag jobbar med, så säger jag marketing. Marknadsföring, reds annem. Hon berättar vidare hur hon känner att folk kan döma henne om hon säger influencer, men att marknadsföring ändå är väldigt likt. Jag ljuger ju inte, tillägger hon. Att slippa fördomar. Jag orkar inte säga jag är influencer på förskolan, säger hon i avsnittet.